Varje gång du vänder dig inåt i meditation så stärker du ditt eget energifält. Vi blir lärda direkt efter födseln att lämna detta energifält och istället fokusera på utsidan. På fysiska ting, människor, företeelser, vår egen kropp och så vidare. Att meditera innebär att återvända till detta naturliga energifält. När vi befinner oss i kontakt med vår egen inre energi står vi också i djup kontakt med sanningen om vilka vi är. Och detta är eviga, kärleksfulla själar. Du är inte din kropp. Du är inte dina tankar. Du är inte dina känslor. Du är inte det liv du lever. Du är så oändligt mycket större än så. Och personlig och själslig utveckling innebär att minnas detta. Men det är du och enbart du som kan göra valet om du vill minnas detta. Som små barn lärde vi oss att flytta upp i huvudet och lyssna till tankar som skapades där kring vem du var och är, vad som är möjligt respektive omöjligt, vad som är farligt, vad som är tillåtet och så vidare. Att meditera innebär därför att flytta ner från huvudet och in i hjärtat, in i kroppen och börja känna det vi faktiskt känner inom oss. Ju oftare du återvänder till ditt energifält, desto mer stärker du din intuition. Det vi även kallar magkänsla. Den där upplevelsen du får om vilken riktning du ska gå eller bara nästa steg i livet. Genom att du känner detta instinktivt i din kropp innan hjärnan och egot kommer igång och börjar skapa rädslor och tankar som hindrar dig från att följa din intuition. När vi väljer att börja skala av oss rädslorna så gör vi detta genom daglig meditation. Prova inledningsvis kortare vägledda meditationer, men börja också så snart du har möjlighet att prova att sitta i tystnad på egen hand och bara lyssna till tystnaden. Döm inte dig själv när du tänker. Men det är upp till dig om du vill hålla fast vid tanken eller börja iaktta den och tillåta dig själv att släppa taget om den. Tankar kommer och går. Liv kommer och går. Men du består. Våga välja att börja återvända hem till dig själv genom att vända dig inåt och meditera dagligen.